Hej, jag är live. Hejsan allihopa. Ursäkta att jag är väldigt svettig. Jag kom precis innanför dörren. Jag har varit och sett Fröken Julie på Dramaten. I regi och av Marie-Louise Ekman. Hej Helene. Jag har varit och sett... det här är en liten live-grej nu för att avsluta dagen. Jag har sett Fröken Julie på Dramaten. Skriven av... Föreställningen är skriven av Strindberg, August Strindberg och Marie-Louise Ekman. Hej allihopa, jag vinkar här. Om ni har några frågor så säg dem bara, för att det är alltid trevligt att ha lite sånt här utbyte. Jag dricker också te, världens godaste te. Lanka te och kryddbutik på Ringvägen. Det här är kardemumma te. Jag behöver inte dricka någonting annat. Förut var det alltid Earl Grey. Nu är det bara kardemumma te som gäller. Ah, jag ska bara vänta här. Jag sitter här för driver tiden till lite fler folk loggar på. Så att säga. Vi ska se. Hej, Rudestruten har loggat på. Det var honom jag var på teater med. David Ringqvist. Hej allihopa. Jag ska försöka få lite bättre... Så där kanske. Du kanske inte ser det här just nu, men du hänger på en väldigt bra ringlight uppställningssak som jag köpte på Rusta. Så behöver ni någonting så gå till Rusta. Den kanske inte finns kvar förresten, det här var ett halvår sedan. Vad heter med min röst? Jag pratar för mycket. Mm. I alla fall. När vi promenerade hem. Först måste jag rekommendera ett fantastiskt bra veganställe som heter Shushu, som ligger i Modgallerian. Johan och jag var där. Och vi var som två fjompiga fjoller. Sprang vi omkring och var, hur gott var det här? Hur gott var det här? Men var det här? Var det? Och så tittar man sig omkring, så är det ganska liksom cool Östermalm. Folk som sitter där liksom. Och så det är som att man är på... Jag vet inte någon annan cool restaurang. Och sen liksom är man bara, det här var jättegott, allting var toppengott. Och de bara, tack, tack, bra, bra att ni tyckte om det. Ni är välkomna tillbaka, kom igen. Ja. Och titta, det är till och med så att det glittrar i mina kinder. Så svettig jag. I alla fall, så tjo, gå och se det. Sen har jag varit och sett, vi har varit och sett Fröken Julie-uppsättningen på Dramaten. Och då hade jag läst innan så här, för först så trodde jag skulle vara, men jag visste att det var Fröken Julie. Det var skådespelerskan som heter Maria Göransson. Gud, jag var tvungen att leta upp hennes namn, jag börjar bli dement. Så står det så här, om uppsättning. Under ett helt yrkesliv har denna lilla teatergrupp, spelad av Marie Göransson, Christer Henriksson och Per Svensson, framfört Strindbergs laddade tragedi i gympasalar, föreningslokaler och bibliotek. Nu har de till slut fått chansen att spela på en riktig teater. Nu ska Fröken Julie ännu en gång gå mot sitt mörka öde. Men verkligheten gör sig påmind på scenen. Privatlivet tränger sig på och åren har satt sina spår. Men pjäsen måste spelas. För ibland, när allt runt omkring krackelerar, är yrkesrollen den enda sköra livlinan. Föreställningen innehåller musik av Benny Andersson, står där under. Och den här musiken av Benny Andersson kände jag var väldigt viktig. För det var så där, när applådtacket var, så kändes det så här. Men ja, det var ett genrep, så vi tänkte att då kommer de inte ut och tacka för sin applåd. Utan det var så här, vi satt i ett mörkt rum och jag var så här, men ljussnubben tänd i salongen nu. Vi sitter bara och hör på musik. Det är liksom tänd på scenen, men inget händer där. Vi lyssnar på musik och så känner man, så sa Johan till mig så här, men de måste ju spela Benny Anderssons musik. Så det var det vi var, för när den var slut, då kom de in och tackade för applåderna. Så det var som att nu har Benny Andersson gjort de här fyra låtarna, eller tre låtarna, vad det var. Så nu ska ni fan lyssna på dem också. Det var också så här, det var väldigt konstigt. Föreställningen kände jag när vi gick hem, på tal om veganska guldställen, har du varit på Bahnhof i Linköping? Nej! Jag vet inte ens om jag har varit i Linköping, Ulrik. Sån. Men jag ska dit. Bahnhof? Det låter väldigt tyskt för att vara Linköping. Du är tysk i Linköping. Gud, jag skulle kunna bli så nattpratare, känner jag nu. Det måste du testa. Ja, jag måste testa det.
Jag ska testa det. Linköping. Nu måste jag leta det. Var ligger Linköping då? Neråt Bergis. Ligger det nära utav Norrköping? Vänta nu, är Linköping? Ja, jag måste testa det. Jag ska testa det. De har en fantastisk vegomat i ett ställe som heter Sya. Vänta nu, är Sya ett ställe i Östergötland? Ja, okej. Okay. Nu vi vet alla om nu att vi faktiskt kom ner och tittade på Bork-Maria. Va? Bork-Maria var? Är du, David Ringqvist, du är på Helsingborgs stadsteater, eller? Är jag rätt? Det här är så roligt, för man säger någonting som vet man att ni måste liksom sitta och skriva bla bla bla. Jag tror att David Ringqvist som dyker upp här i namn är på Helsingborgs stadsteater, tror jag. Malmö stadsteater! Då så ska jag komma och titta på Bork-Maria, därför att jag ska ner någon gång och se på Så som himmelen. Jag ska bo hos Borén, tänkte jag. Det är verkligen vad jag lämnar ut mig nu här inför er. Absolut, men nu kära folk ska berätta om föreställningen. När vi gick hem, jag och Johan Rudebeck, så pratade vi om liksom vad vi tyckte. Och då kan du tydligen passa på att titta på Shakespeare som spelas i Gräsgården i Vadstena. Om jag är i Linköping menar du nu? Ja. Gud, det här knappt har... Ser du att den här handen ser ut som att vara gul mot det här rosa fejset? Ja, ge mig sådana här hjärtan förresten, allihopa. Ge mig hjärtan, det tycker jag är jättekul. Och det gör också att folk kanske tycker att det här är bra. Jag vet inte. I alla fall, när vi travar hem. Yes, jag ska gå Shakespeare som spelar på Gräsgården i Vadstena. På sommaren då kanske, eller? Ulriksson, spelas det? Vadstena. Åh, nu är jag inte med här. I alla fall, vi promenerar hem. Åh, oh, tack. Nu fick jag lite hjärtan där. Vi promenerar hem. Och då säger jag, vi pratar om vad tyckte vi att föreställningen funkar. Då knäcker jag det här. Ibland är min hjärna så här. För mig så handlar det om teaterns onödighet. Eller så här, onödvändighet. Onödvändighet, sa jag. Jag citerar mig själv, jag kan inte ens citera mig själv. Inte onödighet, onödvändighet. Vilket är en väldig skillnad, för onödighet då är det inte nödvändigt. Eller onödigt då är det onödigt, men onödvändigt då är det inte nödvändigt. För det är det jag känner att den föreställningen handlar om. För vad som är skådespeleriet fantastiskt, men den här lilla gruppen som det ska handla om. Jag trodde när jag läste det här som jag läste upp för er, att det skulle vara så att de kommer in för en soundcheck eller en ljudcheck. Eller in, alltså att de ett genomdrag av Fröken Kjellin, och så bryter de det med telefonsamtal och gamla relationer och det. Vilket låter fortfarande som en fantastiskt intressant version av Fröken Kjellin, eller hur? Att det har hänt där och det har hänt där och bla bla bla, vad händer? Och så kan det liksom komma, ja, eller liksom... Du vet, ett genomdrag, ja, det är som en underbar fars. Det är inte så, utan det kommer in med att de börjar först med att prata med publiken. Personen som pratar med publiken och säger att vi är så glada och tacksamma att vara här, bla bla bla. Så börjar de spela Fröken Kjellin, och det är liksom ingen, det finns inga liksom kulisser där folk kan stå och vänta på att gå på. Det är inte heller så att de spelar åt ett annat håll som det brukar vara vanligt. Vadstena. Va? Jag har varit i Vadstena, säger man så? Där, jag är väldigt bra på dialekter. Gud vad roligt, det här verkligen så. Jag hoppas att ni kan läsa den här texten allihopa nu som är här. När ni ser det här, när det inte är live så kan ni inte se det här, så du har ingen aning om. Så då måste jag egentligen läsa upp texterna. I alla fall så börjar de spela Fröken Kjellin. Och det spelas väldigt mycket Fröken Kjellin. Det är liksom... Jag vet inte om 90% text är Fröken Kjellin och 10, ja, inte ens 10, 5% text är liksom Marie-Louise Ekman och det privata. Och det är väldigt konstigt när det ska liksom brytas det här. De pratar med varandra på scenen. Liksom då inför publik. Vi är under en föreställning av vi är under en, det är under en föreställning av Fröken Kjellin. Men det är liksom inte någonting som att de står ut i kulissen och pratar med varandra, utan de liksom står och pratar om publiken och bla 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 och försöker liksom inte dölja någonting. Och det är väldigt mycket Fröken Kjellin.
som spelas. Och det, de är duktiga skådisar, så det blir liksom intressant, men det är liksom inte riktigt det som känns som... Ja, jag ska hitta till så att vi får ge, ni får ge mig en tur i Östergötland. Absolut. Jag är till och med lite osäker på vad Östergötland ligger, ska vi få tala om. Nej, jag vet faktiskt det. Men det är lite roligt att jag inte har... Nej, på östgötska... Gud vad roligt. Folk pratar med varandra här och jag bara pratar med mig själv. I alla fall... kostymerna är roliga. Marie-Louise Ekman som har gjort alltihopa, vilket gör att det blir lite sådär... Jag tycker fortfarande att föreställningen jag har i mitt huvud bättre än föreställningen jag såg. Jag såg framför mig någonting ganska realistiskt. Där liksom kanske saker i Fröken Julie gick igenom. Så här. Nu var det liksom förhöjda kostymer, förhöjd scenografi. Inte, scenografin och kostymerna tillhör inte alls den här lilla fluppiga teatergruppen som har kuskat runt i föreningslokaler och bibliotek. Utan liksom lite så här, den där stolen vill jag ha, den är cool. Och sen så på något sätt så mynnade ut i, vad ska vi säga, det lilla som är privat behöver jag egentligen inte berätta så mycket om, alltså det som är skådespelarens privatliv, men det mynnar ut i någon slags, Per Svenssons karaktär till exempel, han kommer in och berättar att hur han älskar teater, hur han älskar sitt liv, hur han älskar den här lilla rollen han har. Och någonstans att det på något sätt att han pratar om den ungefär som att det vore huvudrollen. Det här, han gör rollen som Kristin, vilket också är väldigt konstigt. De förklarar liksom inte riktigt varför. Och jag vet inte om det var så här. Jag satt och tänkte så här, okej, är det så att han egentligen, för jag vet att Marie-Louise Ekman har haft mycket män i damkläder. Att det var tänkt att han från början skulle ha damkläder på sig. Men att nu blir de rädda att det skulle vara transfobiskt. Så då tog vi bort det. Jag vet inte. Där är kanske där man är ute i teatern, att man inte riktigt... Vad signalerar det? Vad signalerar det? Han spelar Kristin i herrkläder. Han pratar om hur underbart han tycker det är med teater. Och sen går det, och sen så i slutet så pratar han hur han hatar det här livet. Hur han är förnedrad, alltså, och det ska vara under samma period. Hur han nu lämnar, han har sökt tjänst vid sjön, säger han någonting. Christer Henrikssons karaktär som spelar Sean säger plötsligt att nu säger jag för första gången i mitt liv, jag orkar inte mer det här, det här är slutet då. Och lämnar då en fru Julie ensam på scenen som då ska försöka själv få tillräckligt mod att sedan 1966 har spelat Shakespeares pjäser i Gräskåden, i Klosterområdet, i Vadstena. Nej men sedan 1996, oh, det är någonting. Okej. Okay. Yes, jag ska absolut kolla upp det där. Och påminn mig, för att när jag säger att jag ska kolla upp det så betyder det oftast att jag inte kommer göra det. För jag glömmer bort det. Inte av elakhet. Ja, en fröken Julie som inte själv kan liksom tala om för mig vad jag ska göra. Så tar livet av mig. Och så plötsligt har alla gått, så hon står själv på scenen där. Och sen så ringer hennes mobiltelefon eller hennes man som är sjuk. Så du pratar om, jag kommer hem, jag tar en taxi, säger hon. Och så går hon av scenen. Och när vi gick hem därifrån, jag och Johan, så sa jag så här, det liksom mynnar inte, det blev ingen katarsis, det blev ingenting. Vad blev det? Och så kom jag på, jo men onödvändigheten med teater. Ingen av de här människorna behövde teater. Det känns också som att vi i publiken inte behövde den här föreställningen. Det var liksom lite så där. Skicka en länk. Jag tror faktiskt att jag har sagt vad jag ville säga om den. Kostymerna var roliga. Scenografin var rolig. Benny Anderssons 3 låtar. 4 låtar. Fina låtar. Jag vet inte riktigt varför de var nödvändiga här. Mm. Och de gjorde också det där som jag hatar på teater. Man bara tonar ner en låt. Det känns också, jag kan förstå om det är så att vi gör det i väntan på att publiken ska sätta sig. Men när man vet hur lång, vilket parti och låt man ska ha, då klipper man så att man har låten på något sätt. För det blir liksom, annars blir musiken nästan lite som skvalmusik. Ja, tack för mig. Det var väldigt underhållande. Imorgon
Hur många var på genrepet? Det var nog ganska fullt. Ja, ställ lite frågor. Det var nog ganska fullt. Jag blev inbjuden av min kompis Henrik Berg. Mycket liksom Dramatenfolk var det. Det är premiär imorgon. Och imorgon så ska jag gå på genrepet. Tror jag. Vänta, nu ska ni se här. Nu ska jag försöka vara underhållande samtidigt. Som kultur, min favorit hemsida för tillfället är Kulturhusstadsteatern. Jag är ironisk nu. Hemsida där jag inte hittar någonting. Nu ska vi se. 3 mars är... Ah, jag ska gå på någon slags repetition imorgon på Kullagulla. Som då inte är... Som jag inte kan köpa... Vem var bäst? Jag tror Marie Göransson var bäst. Marie Göransson är alltid bäst. Men Per Svensson är alltid bäst. Och Christer Henriksson är alltid bäst. Det var ett jävla team som liksom... Inte riktigt fick gå lös på någonting. Det är liksom lite sådär som att... Jag vet inte om ni kommer ihåg Margareta Krook som var en fantastisk skådespelerska som liksom är bra. Hon var bra i alla sammanhang. Sen kunde det vara vissa sammanhang var inte lika bra som hon var. Och här är det lite så tycker jag. Fast jag vill inte säga att det är så. Jag vill säga att det här är en pjäs om teaterns onödvändighet. Nu tackar jag för mig. Nu kommer jag ladda upp den här så kommer jag, på tal om ni... Gud om Östgöte, Marie Göransson kommer från Linköping. Nej men titta. Med detta avslutar vi Karins inlägg om att Marie Göransson kommer från Linköping. Linköping. Marie Göransson. Nej, det där sista. Tack allihopa, du ska se så här glad du. Från det ena till det andra. Kommer det att gå att köpa biljetter till Så som i himlen i Skandinavien? Det tror jag väl. Men går inte det redan nu? Det, för er som inte vet, det sätter jag tillbaka nu. Ska vi se Så som i himlen i Skandinavien. Som i... Men gud. Så som i himlen i Skandinavien. Show tickar jag inne på nu. Och köp, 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 köp. Det är bara att köpa. Vad jag ser... Det spelas, jag vet inte om det släpps fler föreställningar, men den 27, 28, 29 maj, 2, 3, 4, 5 juni. Så då är det... Jaha, någon sa att det bara var tidigare bokare som fick biljetter dit. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det här är en mycket större... Jag tror att det är flyttat också. Att förut var det tänkt att det skulle vara i The Theatre och nu är det nog tänkt att vara i... Skandinavien. Med detta vill jag då tacka och säga hej. Om ingen har något tillägga. Det här var trevligt. Det var väldigt, väldigt trevligt. Adjö.